Ja, men tja, tja! Dickieboy här. Jag ska då visa runt lite på skolan. Här har vi då en sån här grej som man knappar på lite då och då. Om man vill komma in. Och så vidare. Här har vi Robinboy. Ja, du. Min polare. Ja, nu har jag sett en YouTube-film. Ja. Här har vi då min polare. Han heter Kex. På bildarboken. Nej, jag heter Rickard. Okej, skitsamma. Nu går vi vidare. Puss, puss! Här har vi då en toalett. Oj, den är låst. Ja. Här har vi då ett arbetsrum. Jag tror man arbetar där inne. Fuck you! Fuck you! Och där har vi då en sån där så kallad mongolid. Som är dum i huvudet. Efterbliven också. Där hade vi en lärare då. En idiot. Här står det klossa och lite här. Hallå Rickard! Och där har vi då Ola. Han är bonden. Sin. Kaffeskål. Kan man spy på helgerna? Lärarnas skåp. Kan man pissa i? Piss. Alltså, hej. Och här då. Ett lärrum satte någon kille och tjurade lite. Tråkigt. Här har vi Ebba då. Jules. Här har vi då ett klassrum. Ett klassrum till. Massa sjuer. Gud alltså. Ja, och då ska vi se. Ett franska klassrum. Franska. Det är gay. Spelar vi? Ett mörkt klassrum. Så, gay. Här har vi Matti, min polare. Ja. Här har vi då mitt skåp. Där är mitt skåp. Ja, det var denna skolan. Inte rolig. Men ja, vi ses bloggen. Puss, puss.